Här är vi, vad jag skulle säga, Genève-mässans stora överraskning, eller den som har fått mest tv-tid i alla fall. Det är schweiziska Rinspeed som gjort en bil som är gjord för att åka tillsammans korta distanser och oftast utan förare. Man kommer in i bilen, den här bilen är kortare än en Mini, men har massor av plats just därför att man har så här halvstor i bilen. Och ärligt talat känns det inte särskilt bekvämt. Det känns som en hockey-susp eller liknande här, men det går säkert att förbättra. Massor av plats blir det när man halvstår. Här har vi barnsäte och det här gör att det finns plats för cyklar, plats för bagage. För det mesta kan en passagerare också sitta här, därför den här bilen är tänkt att köra helt automatiskt utan förare. Den kommunicerar med hjälp av wifi och radar och också med kontakt med andra bilar. Så att den dels hittar och dels får information från andra bilar om var det är trafikstopp och hur man snabbast ska sig fram. Man bokar bilen med sin smartphone, sen kommer bilen och hämtar den, man anger var man ska någonstans, på den här gatan till exempel. Och andra passagerare hänger med. Under tiden man är ombord så kan man till exempel göra sig en kopp kaffe. Det är kanske mest en gimmick, men det visar i alla fall att framtidens transporter handlar om dels bekvämlighet och dels att ta väldigt mycket mindre plats än förut. När man är utanför området där bilen hittar själv, då kan en förare sitta här och köra bilen. Jag vet inte riktigt hur tanken är när man åker ner i den här bilen och inte tänks köra. Man blir ju ganska klåfingar när man sitter här, men tanken är nog att man som passagerare ska undvika att röra någonting alls. Rinspeed är en schweizisk tillverkare. De visar alltid häftiga grejer på bilsalongen i Genève. De tillverkar nästan till inga bilar själv, utan det här är nog en signal till alla annan bilindustri att när ni funderar på bilpoolen, när ni funderar på carsharing, när ni funderar på framtida mobilitet, tänk på oss. Så ni märker, det gott och väl ståhöjd, och det är just själva tanken med det här, att maximera inutrymmet för ett litet fotavtryck, både miljömässigt och ytmässigt. Det här är en elbil förstås, tänkt att kunna snabbladdas och också kanske kunna laddas induktivt medan den väntar på passagerare. Får se hur mycket av de här idéerna som dyker upp hos andra tillverkare. Man såg det först hos Rinspeed här i Genève, mars 2013.